Okej, nu är det morgon här då. Strax innan 9. Vi håller på att kitta oss för en dag i backen. Vi ska väl hinna innan stormen kommer in och det bara blir timmesvis långa köer. Så vad gör vi då? Ska du köra homerun i eftermiddag kanske? Ner där någonstans. Jag tror jag bangar i år på homerun för mitt mål den kommande säsongen är att hålla mig skadefri då. Ja, det är tråkigt att börja med. Så det kanske är steg ett att stå vid sidlinjen på homerun. Ja, vi tar nästa år. Men, nästa år vinner vi. Det ryktas som att det kanske är prisutdelare då. Det blir skoj. Så en dag i backen, prisutdelare och sen lite gym på det så har vi ju en bra söndag. Okej, nu är det som så då att vi är ju längdåkare. Då står man så här. Lägger på lite fluid. Speed is key. Lite mer, lite mer. Mängd, mängd. Det är till och med fluorfritt. Ja, vi tänker på miljön. Tänker på miljön och tackar Swix för fluorfria produkter. Min första stav jag knäckte i livet var en slalomstav. I stål, eller järn typ. Och det ska ju nästan vara oknäckbart. Och nu kör jag i backen med CT5-er. Så det kommer ju bara knastra bredvid mig idag. Mycket bra. Då botar vi till liften. Gjorde du den dumma grejen att du körde kabinbanan en gång? Andra gången i livet. Och sista gången tror jag. Det gör vi inte om. Det tog tid. Det var ändå bäst typ. Nere vid VM6an, lite slush och... Det är Red Bull där. Mm, exakt. Kanske ska leta oss dit, köra något här på baksidan. Det är ändå fint alltså. Ja, packat men fint. Där, där någonstans, hänger syran och brorsan. Ute på längdspåren. Längdskidorna. Det är ändå skönt att ha slalomlag. Det är nog den bästa idén vi någonsin har haft. Skidor. Pizza. Näst sista dagen. Näst sista dagen. The D-day. Day. Idag ska vi på fotboll. Mm, fotboll. United Tottenham. Det är fyra turister som är ute och gör turistiska saker. Ja. Det finns inte här innanför. No entry. Den här tiden. Where's the king? Where's the king? Ja, gör den. Queen Elizabeth. Jag skulle säga 1-10. Jag kommer få någon att skratta. Crazy.
Kulusevski.